välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska jag testa det här kända märket Glossier. Det känns som ett märke som är väldigt så stort på TikTok. För på TikTok ska man ju inte ha någon smink alls. Nej, men alltså det känns som att på TikTok så ska det vara så jäkla naturligt hela tiden. Och som ni vet så är inte riktigt det vad jag håller på med. Men jag har i alla fall lagt en beställning från Glossier och det tog typ 3-4 dagar för det att komma fram. Alltså helt sjukt. Och sedan ett serum, Starlight Serum Glow Session från Hollywood Skin. Så det är väl det jag ska försöka få till idag, en liksom så här naturlig sminkning som många unga. Hur så många unga sminkar sig bra? För jag är väl inte ung längre, tänker jag. Sen tar vi Lumene Nordic Sea Moisturizer. Jag tror jag har haft den här för några år sedan, typ en mini, alltså tester typ. Så vad har jag att testa? Jag har massa saker. Jag har typ brynen. Ja. Här har vi en brow flick. Och sedan har vi en boy brow. Så det här var typ ett set som jag hittade då. Så jag har den här i färgen brown. Och så har jag den här i färgen brown. Så det man ska göra då med den här är att man ska göra liksom egna strån. Jag vet inte vilka man ska börja med. Men om man börjar lite med den här. Det känns som att man kan fylla i lite med den andra. Ja, den här känns ju inte riktigt så här, alltså speciell på något sätt. Den känns som alla andra. Men nu. Okej. Okej, ja. Tror du såhär man ska göra? Ja. Oh my god. Varför kan jag inte andas? Det blir verkligen flick. Brow flick. Och blir så sjukt naturligt. Jag skulle inte säga, alltså, ja. Det blir ju inte riktigt liksom så som jag vill ha det. Men det är väl det som är meningen. Det kommer liksom inte supermycket produkt. Men det är verkligen naturligt. Jag tror typ inte att jag ska använda mig av någon, alltså ögonskuggsprimer. Eller typ en primer. Eller ska man ha en primer? Jag vet inte vad folket har på TikTok. Okej, om jag tar min hydrating primer från Fenty. Så, okej. Så till foundation så har vi här Perfect Skin Tint. Så det här är Skin Tint. Shake then smooth over moisturized skin with fingertips. Well, I don't like fingertips. Är det okej att göra med en borste? För jag har nämligen en sån här också. En highlighter concentrate. Som vi, jag har i färgen G9. Så är det lite ljus kanske. Och så har vi en Glossier Play Night Shine Night Pale Pearl. Aha. Jag tänker att jag gör så här. Jag tror inte man ska göra så här. Okej, vi testar. Och så har vi min borste här från Morphe och Jaclyn Hill. Alltså
det här är så naturligt så att det är helt sjukt. Åh hjälp. Jag, oh my god, det här är ju ingenting. Jag vill ha teckning. Ja, oh, det är ju otroligt glowy. Jag vill bara bli brun. Jag har inte ens en bronzer. Alltså det här gör ju liksom ingen skillnad på huden. Ingen skillnad. Men jäklar vad fint glow. Alltså om man har den här, alltså lite grann, inte så här mitt i pannan som jag hade nu liksom, för att se ut så här. Men för jag har verkligen ingen bronzer. Är det okej om man lägger på lite? Eller blir ni arga på mig då? Om jag lägger på lite Chanel. Alltså jag menar, man kan inte säga nej till Chanel. Eller hur? No you can't. Jag tar foundationborsten. Åh. Oh, I need this. Och imorgon släpps Kajas primers. De otroligt dyra primerserna. Men då tror jag att de kommer svinbra. Alltså jag älskar egentligen att lägga pengar på primer. Jag har ju den här. Oj. Den här är 30 ml. Och den här ser hur stor ut som helst. Den här är lite större än Kaja. Ska se om jag har någon som är 20. Ja, den här är 20 ml. Exakt så här mycket kommer det vara i Kajas primers. This is really small. Men ja, de har valt att sätta det priset. Så då förväntar vi oss att den som ger glow, att man ser ut så här liksom under tiden. Eller hur? Så jag tänker att jag vet inte när den här videon kommer upp, men jag tänker att jag gör en video när jag testar den återfuktande. Med en bra foundation. Och ena sidan primer, andra sidan ingen primer. Och sen på andra sidan den mattande, ingen primer och sådär. Så att det blir verkligen ett bra test. Så, vi har en kräm highlighter. Ni tycker verkligen inte att jag behöver någon, men ja. Det ser ut så här. Så jag tar på min svamp. Eller här är något man ska ta med fingret. Det känns som om man ska ta alla de här produkterna med fingret. Alltså jag ser ju lika dewy ut liksom som i början. Jag typ blir mindre dewy. Alltså den här var ju helt sjuk. Den här var så fin. Jag tror nästan att man ska använda fingrarna. Och bygga upp. För att det är en sån naturlig glowy makeup look. Ja, det ser ju definitivt inte ut som att jag har en massa smink. Men jag älskar ju att gå runt och se ut som att jag har massa smink. Så det är synd. Okej, vi har deras mest kända cloud paint. Så det här är då en seamless chic color. Som man också då ska göra med fingret, antar jag. Oj. Nej. I'm not doing this. Lite väl korall kanske. Den är lite lik min, den här. Den hade jag häromdagen. Och jag hade den liksom, alltså över näsan så här. Och det blev faktiskt alltså superfint till slut. För då får man den här, alltså solkyssta looken. Jag upplever att det är lite mer på andra sidan. Nej. Det går jättedåligt att få ut grejer den här. Lite och lite i pannan.
Okej, vi går vidare. Jag har en concealer som ser ut så här. Jag har aldrig använt en sån här concealer. Och jag antar att man gör det med fingret. Jag vet inte om jag har liksom glow här på den här. Då jag vill täcka lite. Den är otroligt krämig. Det känns som att man liksom inte förstör någonting i och med att allt är i kräm. Så jag tar nog lite här. Alltså man kan liksom hålla på att dra i sitt ansikte. Bara det är ingenting som förstörs eller flyttar på sig. I och med att allting är kräm. Jag tror att jag täckt tillräckligt. Och det ser sjukt konstigt ut antar jag. Men jag har ett löspuder. Ja, det står ingenting. Och jag tänker absolut inte applicera det här med mitt finger. Om det inte hade jag haft tidigare. Den ser ut så här inuti. Jag har i färgen G8 till G10 eller något. Och jag använder min svamp till det här. Nu antar jag att det här blir alldeles för matt. Och att jag tog alldeles för mycket. Fast jag vill inte vara så shiny. Den här har faktiskt väldigt fin färg. Jag ser fortfarande lite blå under ögonen precis här. Jag har två produkter till ögonen. Här har vi någonting. Som man då bara ska applicera på ögonen. Alltså det är så konstiga grejer. Alltså det här ska bara vara en liten tint. Av en färg. Jag tar väl en borste. Eller får man använda borstar? Jag vet inte. Mycket det syns. Alltså fattar de som sitter och kommer på de här konstiga produkterna. Och bara. Vi kör kräm. Ögonskugga. Enbart. Mm, vad fint. Sedan har vi en lid star. Så det här är bara till lid. Okay. Alltså, är det så konstiga saker? Den här är ju inte så pigmenterad. Men det är det, allt ska ju vara naturligt. Och just ordet pigmentering har ju ingenting med naturligt att göra. Vi har några få grejer kvar. Jag har inga grejer kvar. Jag har bara ett läppstift. Som heter Cake. Som är den här färgen. Jag tror inte det här kommer pigmenterat. Nej. Jättekonstig formula. Ja. Men alltså jag har aldrig känt mig så ful efter jag har sminkat mig. Och det var det. Highlighten är borta nu. Kan man fixa det här liksom? Ja. Jag menar alltså produkter som hör ihop borde ju kunna funka ihop. Och läggas mer på varandra. Jag känner ändå att det förstör lite av pudret. Köpte jag inget mer? Vilken rolig video. Jag har aldrig sett så tråkig ut. Alltså om man så tänker på hur de brukar göra sin eyeliner. På TikTok.
så brukar de ju ha en brun, alltså en ögonbrynspenna. Och så gör de den här också. Alltså det är något fel med de här, tror jag. Alltså hos mig. För att det är väldigt skrovligt det här, så det går liksom inte att göra en fin vinga. Nej, men alltså det här är så fult. Vingarna liksom blev helt okej, men det här inne var fruktansvärt. Så, det här var då ett misslyckat försök till, alltså jag tycker inte om någonting. Alltså jag förstår inte grejen, alltså jag är så ful. Jag förstår inte grejen med såna här. Eller jo, om man har en mörkare bronzer, alltså så här, så att man sätter den här som typ en grund och sen sätter man en krämbronzer, ja då kan jag fatta. Och att man har täckande concealer och allt sånt där. Men ja, det är väldigt mycket av det här som jag inte förstår. Som ögonbrynen, nej. Inte fina, tycker jag. Jag älskar den här. Den kommer fortsätta använda. Den här kommer fortsätta använda. Den här Boy Brown lär jag använda. Jag kommer ju fortsätta testa löspudret mer, liksom i vanligt format. Jag kommer att använda de här. Och det är nog det. Så jag vet inte vad jag ska göra med alla andra grejer. Kan man göra en giveaway på liksom sånt? Skulle ni, är någon som skulle vilja ha det här andra? Så skriv det här nedanför så får jag väl göra en giveaway. Så kommentera då om du vill ha. Nu, då har jag använt det, men ja, ni fattar. Läppstift. Nej, men den här kanske jag ska ha. Läppstift, concealer. Den här konstiga till ögonskugga. Lidstar och browflick. Så de här produkterna. Om ni vill vara med och vinna det här eller någonting, kommentera det nedanför. Så har du chans att vinna. Och ja, så jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. För jag vet inte om jag gör det. Så ses vi i nästa helt enkelt. Hejdå!